Vi ska börja med lunginflammation och det är något som hör tyvärr den här årstiden till väldigt ofta. Börja med hosta, men vi ska titta in i ett par lungor först. den här fantastiska eh, bilder som vi har. Och, eh, det här är ju från insidan av lungorna, Göran. Mm, visst, vi är på väg ner Alldeles i, i bronkerna. Vi mm. har gått förbi luftstrupen på väg ner. Ja. Man ser den här fantastiska slemhinnan som alltså innehåller då de här flimmeråren. De tar alltså upp ungefär en deciliter slem varje dygn som du och jag sväljer ner, fast vi inte märker det. Och det måste den göra, den här den. Tänk allting vi drar i oss, allt smuts, det måste, allting, upp det måste du bort. Ja. Ja. För det kan ju inte ta vägen någon annanstans. Mm. Så det här, det här är en, en fantastisk... Tror du att det är en frisk lunga? Det, det är en mycket frisk lunga, mm. ja. För det är färgen som avgör det, ja. det Mycket är det, men det är inte min specialitet att titta på det här. Utan det ser ju en slem, slem -grej till men vänster där. Men i dessa tider, ska vi mm. säga, så kommer... Folk ofta med förkylning mm. och så ja. blir det hosta. Och Du brukar säga genom åren att en hosta tar längre tid än vad man har tålamod till. Ja, och dessutom att hosta ska man inte tacka Gud för, men framför allt alla barn de ska hosta, hostan tar upp slämmet, hostan mm. hindrar lunginflammation mm. utan hosta skulle gå illa för människan. Mm. Så man ska hosta ja. helt enkelt. Och hosta egentligen är inte ett riktigt lunginflammationssymptom utan lunginflammationssymptomet det är i grunden hög feber och lite ytlig snabbandning. Mm. Alltså att man känner lite lufthunger. Det här med att man kommer och hostar till mig och säger att jag tror att jag har lunginflammation för att jag hostar, det är inte, det, det är inte så vanligt att man har, att man har lunginflammation då. Vad va är det man ska tänka? Är det bara, för jag hade faktiskt ingen feber när jag nej, fick lunginflammation, nej. så det är inte alltid så. Nej, men du, du hade du, svårt ha, att andas. Just du hade svårt att andas och du hade dessutom den här trötthetskänslan ja. att inte, inte orka med och att det här är något fel på. Mm. Dessutom då, när vi, när vi pratar lunginflammation så är det viktigt att ha klart för sig att, att alla vet... Om detta att alltså lunginflammation, Vi doktorer vi säger ganska ofta att ni har lunginflammation men ibland är det faktiskt så det att vi inte riktigt vet att det är det. Och tvärtom Ja, va? Egentligen, precis, egentligen är det lungröntgen som ger svaret. Ja. Men har man hög feber, har man snabbandning och en här snabbsänka som mm. är höjd, kanske till och med alltså uppåt 200, mm. då är vi också ganska säkra. Men man måste göra en ordentlig undersökning. Mm. Och Man kan inte klara av det via digitala möten på nätet. Inte. Nej, och Man kan mm. inte heller alltid höra som man gjorde för hur det Nej. låter på lungorna. Nej, det, det... det har jag varit med om. och Det visade ja. sig sen. Ja. när du och jag diskuterade, mm. att Det var en lung, dubbelsidig lunginflammation. Och sen ska man kolla upp efteråt. Visst är det är det är i alla fall, om man, om man, åtminstone om man är över 30 år, så ska man alltså ta en, en kontroll 3 till sex veckor efter inflammationen mm. för att se att den har läckt ut ordentligt. Vi ska ha en liten ja. lista på symptom här som ja. det är bra att ta. Och sen så är det ju, här står det precis de, som ja. du sa, men också den här som jag kände, plötsligt plötsliga ja. trötthetskänsla som ja. jag inte kände igen. Nej. Men det är också ett symptom för, som du känner därför att det här är en allvarlig sjukdom. Alltså lunginflammation är en av de stora hoten fortfarande. Det är en av få infektionssjukdomar i västvärlden som faktiskt kan gå, gå riktigt illa med. Där människor dör ja, faktiskt. Absolut. Men vi har ju detta välsignade antibiotika som ja. vi inte vet hur länge det kommer hjälpa. Men det är det man använder ja. för att bota lunginflammation. Just så, på. det gör man definitivt. Och premokocken som oftast är orsaken till lunginflammation, den är hittills ganska så... Den, den är snäll vad det gäller att bli kocker överhuvudtaget jämfört är ganska snälla alltså, men inte de här stafylokockarna med pnäm och som den heter den, mm. den tar ganska antibiotika ganska bra på mm. fortfarande. Och, men sen är det viktigt att ta det lugnt eller så eller kan man väl leva som vanligt sen? Ja, alltså det, det, till att börja med så blir man alltså, har man en lunginflammation och så är konvalescensen efter mycket, mycket längre än vad man tror. Mm. Kom ihåg förr i tiden då fick man ju åka på en sån vil och här ja, måste sitta, sitta, sitta med en filt över knäna mm. och, och vila i tre fönnt, veckor och, och dricka te. Ja, men, men folk är ju tillbaka ofta i jobbet. Är. Ja, men man ska tänka på att en månad efter en lunginflammation är man nedsatt. Alltså man mm. har inte kraft ordentligt så man ska ta det lugnt, absolut. Och vad betyder det? Man ska inte... Man ska definitivt inte ge sig på gymmet och träna man ska inte ut och springa. Och man kan i och för att klara jobbet, men man måste tänka på att man inte ska Och Inte stressa. Nej, precis. Men det var intressant. Jag var ju med mm. i Letstens och jag hade aldrig haft några sådana här problem. Och jag tror jag gick över min gräns för ja. att jag tränade som en galning. galning. Det tror hemsatt. jag också. Och kroppen, och immunförsvaret höll inte emot längre. Nej, du har ju så att säga en, en energi som, som gäller för allting i kroppen. Va? Du naggar på det till matsmältning, till att tänka, till alla möjliga mm. saker. Och där är immunsystemet en liten del en ganska stor del. Mm. Och naggar du för mycket med annat och minskar utrymmet för immunsystemet då blir du lättare sjuk. Men jag fick ytterligare mm. tror jag en eller två och mm. då... Blev det, fick jag reda på att man kunde vaccineras. Ja. Och Det är ju fantastiskt. Jag måste säga, jag, peppar, peppar, jag har inte mm. haft lunginflammation sen dess. Det finns ju ett bra vaccin. och det är så att det finns ju, Vi har haft det som en rekommendation i Sverige sen 1994 att vi ska använda det här vaccinet som heter Pneumovax. Mm. Och det, det, är, det innehåller 23 stycken av de pneumokockerna. Det finns faktiskt 90 stycken olika. Mm. men det är Ungefär 80 av de som är allvarliga finns med i vaccinet. Mm. de ger vi alltså dels till alla som är över 65 år. Där finns det, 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 de ska ha det. Och Sen är det riskgrupperna. vi pratar om, det är Sjukdomar i hjärtat, sjukdomar i lungorna, sjukdomar i njuren, levern om man alltså äter cellgifter ja en del allvarliga andra mm. vi kan inte sitta och dra mm. alla här. Men I ditt fall finns en intressant fråga. Varför står inte upprepade lunginflammationer mm. på den här listan? Mm. Men det borde stå. Mm. Därför att om man har tre lunginflammationer, mm. eller fler, eller i alla fall tre som är röntgenverifierade alltså mm. röntgen har visat detta, då, är vaccination, då ska man vaccinera sig. Mm. Och det är nästan livslångt, va? Det är livslångt, man, man, man vaccinerar bara en gång, ja. Mm. Och sen är det också så att ganska många människor, fast de inte tror det, de är vaccinerade. För när vi införde influensavaccinationen mm. som en allmän rekommendation mm. till personer, pensionär, pensionärer över 65, då hängde Sasepnäm och Vax med också. Det erbjöd vi ofta det också. Många så på 90- och på 20-talet fått den här vaccinet, fast de inte kommer ihåg det. Mm. Så att om man funderar, och ger man alltså. Pensionär så kan man fråga sin vårdcentral mm. eller, eller vaccinationscentral. Har nu, jag fått det? 100 000 per år drabbas av lunginformation har jag tar ja. ju reda på. Mm. Och de senaste tio åren har nära 35 000 blivit så sjuka att de har lagt sig in på sjukhus. Och då är det också intressant att en av fyra bara känner till att det går att vaccinera sig. Just det. Så att det är värt att upprepa oh. att man ska söka. Man ska, man ska definitivt och... diskutera vaccination i de här mm. sammanhangen. Ja. Vi har en lista till här som mm. vi ska titta på. Det här är förebyggande, ja. Mm. Och det är vaccin, som vi sa. Rökning, förstås. Ja, det, det här vi pratade nyss om, flimmerhårens stackarna. Jag menar, när du röker så förlamar du flimmerhåren. Då, kommer, då kan du inte rensa ut. Mm. Och Eftersom flimmerhår och hosta förhindrar lunginflammation ja, det är klart att rökningen mm. är allvarlig. Mm. Och Sen är det det här med stress, att man ska vara ja. i fysisk och psykisk balans. Ja, man ska ju försöka med det, men man, ska, man, ska, man måste... Det, det har ju blivit så i vår nya tillvaro. Vi måste faktiskt tänka efter. Alla måste vi tänka hur ska egentligen mitt år se ut? Mm. Vad ska jag säga framför att nej till? Mm. Det är väldigt många människor som inte kan stava till ordet nej. Och en det som vi, ja, och ja. det här som vi pratar så mycket mm. om här 30 minuters promenad om dagen är ju ett ja. jättebra ja. vaccin ja. också. Mot. Absolut och dessutom slappnar du av dem. Mm. Ja. Du nu hann vi inte komma in på influensa. Du får komma tillbaka och prata om det för det pågår ju för fullt nu. Ja, det, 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 det är, vi börjar vaccinera nu allihop. Vi, vi tror att det kommer. Det kommer ganska sent. Kanske kommer den stora piken någonstans kring nyår. Mm. Och vi tror att det blir en mildare influensa i år än förra året. Mm. Men vaccinera ska vi göra. Ska vi, göra. Mm. Ja, vi återkommer till det. Du får komma tillbaka. Det är alltid lika kul. Det det är är att här. väldigt trevligt komma hit. det är